first night, but tonight I am. I've been a liar, been a thief, been a lover, been a cheat. Oh, my sins need holy water, healing, washing over me. Okej, hej allesammans. Idag är det lördag. Det är dagen innan julafton. Klockan är 12:32. Och jag kom typ precis hem. Jag är jättebakis. Men jag tänkte ändå vlogga idag, men vi får se hur det går. Ja. Nej, men jag kände att jag ville vlogga idag, för att det är ju uppesitta kväll ikväll. Och det är ju typ det mysigaste som finns, så att det vill jag filma. Och sen så tänkte jag också såklart filma min julafton imorgon. Och eftersom det är jul typ nu, så är William också hemma, för han ska såklart fira jul hemma med oss. Så att han är hemma idag. Och vi tänkte faktiskt nu be oss ut på stan, hela familjen. Jag vet inte, William skulle köpa några byxor. Mamma skulle göra något. Och sen så tänkte vi ta en lunch. Så det är väl det vi har planerat. Vi ska dra ut på stan och sen uppesitta kväll ikväll. Sen får vi se vad resten av dagen har att erbjuda. Men ni får såklart följa med och kolla mina nya naglar. Alltså de är så fucking fina. Det är sån här fade. Det funkar alltid så jävla snyggt. Och här är min stämpel också. Men vi drar väl ut på stan då. Eller först kan jag ju öppna min julkalender. Jag har ju först och främst såklart en chokladkalender. Det har jag varje år. Jag får alltid en av mormor och morfar. Men sen nytt för i år var att jag fick en kalender av Glossybox. Nu ser den här skittråkig ut. Alltså den var så fin när jag fick den. Då får man alltså en produkt per dag. Så då tänkte jag att vi öppnar 23:an då. The Beauty Crop. What the fuck is this? Girl Gang. Oh. Det är alltså massa typ läppglans. Läpp. Liquid lipsticks var det. Jaha, jaha. 4 nudefärgade liquid lipsticks var det. Det är ju alltid bra att ha. Mm. Men det var det. Nu drar vi till stan hela familjen. Det här är min lilla outfit. Inget speciellt, men jag orkar inte anstränga mig för att jag har huvudvärk. Men det här är en t-shirt från... Ja, vad är den här ifrån? Mango, typ. Sen har jag de här byxorna som jag har fått så många frågor om. Och de är från Sara, men de är helt slutsålda. Det är därför jag inte har svarat på era kommentarer. För att ni kan ju ändå inte få tag i dem, och det känns lite taskigt. Men det är faktiskt mina favoritbyxor i hela världen, typ. De har så här slits, ja. Jag ska inte strösa allt i såren, men... Så här ser jag ut. Let's go. Nu. Allvarligt. Nu sitter vi här på Java. Det är ett jättemysigt lunchställe. Jag äter här typ hela tiden. De har jättegoda mackor. Jag tar alltid den här focaccia med parma och mozzarella. Och sen mamma har en lax- och chevrea-sallad. Och sen har både William och pappa samma som mig. Så här äter William på restaurang. Men alltså, de här mackorna är ett hett tips om ni är i Gävle. William, vad tycker du om mina tennisskor? Okej, nu är det några timmar senare. Jag har näpat lite, samlat lite energi. Och nu har vi börjat förbereda våran årliga lilla plockmiddag som vi brukar ha framför uppesitta kväll. Så jag tänkte visa er vad vi har här. Okej, nu kommer ni inte se mig, men skitsamma.
Vi har först och främst sour cream chips. Och sen har vi, för de lite mer tråkiga människorna, såna här naturella naturchips. Sen har jag gjort i ordning lite dipp här också. Det är också sour cream smak, såklart. Sen har vi massa kex och ostar. Det här är tuck med cream and onion smak. Asgoda, lite såhär vitlök. Det gillar jag, som ni kanske märker. Vi har också vanliga såhär salta, original. Vi har digestive, såklart. Sådär, jag satt med det så ni ser mig. Som sagt, massa ostar. Det här är brie. Det här är crème bonjour. Crème bonjour. Vitlök. Den. Asgod. Machego. Det här är machego ost. Det här är någon vitlöksost. Fan, vi hatar inte ost. Vi har också mozzarella ost. Som vi ska lägga så här varannan med tomat. Och basilika, sånt där. Vi har räkor. Det här gillar dock inte jag. Men resten av familjen gör det. Som de tänkte doppa i lite sån här aioli och chili bea. Vi har sparris. Skulle jag inte äta frivilligt, men det här är också någon slags här kex mini grissini. Det här är garlic and parsley. Och det här är tomat och basilika. Sen till dippen också, som jag visade förut, så har jag gurka och morötter. Som man kan göra så här, morots och gurkstavar. Självklart parmaskinka, det viktigaste på plockbordet. Men gud, hur mycket ska vi ha? Det här är delikatesskungens salami. Ja. Och sen det sista tror jag var vitlöksbaguetter som vi ska värma i ugnen. Och sen här har vi våra fyra bingolotter. Och just det sista, men absolut inte minsta, Cola Zero. Så fucking gott. Så det här tänkte vi helt enkelt börja förbereda nu, så att det är framdukat och klart tills uppesittarkvällen börjar. Okej, nu har vi dukat upp allting. Jag har ju redan visat vad vi ska äta, så det behöver jag inte säga. Pappa och William dricker öl, mamma dricker vin. Jag dricker cola, jag är inte skitsugen på alkohol idag. Och nu börjar bingolotto. Det är bra, pappa. Nu börjar första bingolottspelet. Nu börjar det. 59 och 74. Nu har jag 4 på 10 000 också. 22. Äntligen. 22. Du är grym. Men 22. 42, nu. Nej. 43. Bingo! Ja, men det gick ju skit. Man vill ju inte vinna på första. Nej, det är bara för tuntar. Okej, nu har vi satt på en film som heter The Office Christmas Party. Så vi tänkte kolla på den här nu, och sen när spelen är så byter vi tillbaka till bingolotto. Såna är vi. Vi kollar på den här filmen nu, och jag tänkte faktiskt att jag avslutar vloggen här. För att nu ska vi liksom bara spela bingolotto resten av kvällen. Och jag ska ju vlogga imorgon, så ni bör ju höra då om någon utav oss vann idag. Men jag vill i alla fall få upp den så att ni hinner se den här vloggen idag. Men som sagt så kommer jag spela in min julafton imorgon också. Men god jul på er önskar jag nu, för att om jag hinner få upp julvloggen imorgon så kommer det ju vara väldigt sent. Så god jul.